God morgon internet! Äntligen har det hänt. Innan kom den uppdatering till WatchOS, vilket betyder att även vi i Sverige som har en Apple Watch av den senaste modellen kan köra EKG på vår, eh, vår arm. Eh, och det här konceptet, ni vet, EKG, det är ju det här när du mäter elektriska impulser ifrån hjärtat. Normalt sett så gör du det med, jag tror det är sju elektroder som du sätter på kroppen. Eh, här gör du det med två. Den ena är den som sitter under till på klockan och som alltså mäter emot, mot armen. Eh, och Det andra det är ditt finger som du håller emot kronan, den här digitala kronan. här. Och Då sluter du ju en krets här runt, från, från den armen till det fingret. och Där kan du alltså mäta, där kan du mäta de här impulserna. Och med smartness då försöka isolera ut vad det är som är, är hjärtats slag. Eh, och Det här har ju funnits, det har hållit känt lite drygt ett år nu. Det lanserades samtidigt som klockan är i USA men det är först nu det har kommit till Sverige. För att det här är ju naturligtvis regulatoriskt väldigt intressant. Allting som har med vår hälsa att göra, som har med medicinska instrument att göra, måste ju genomgå en ganska rigorös process. Och Det är det vi ska ha klart för oss, att nu har då alltså det här det här konceptet det har regulatoriskt accepterats i Sverige. Och då tycker jag då är det inte är jätteintressant längre att prata om om det här fungerar eller inte. Utan då är det ju helt uppenbart att det finns en slags funktion i det här. Sen är det ju självklart så, det säger Apple och det säger alla, att det här är långt ifrån samma kapacitet som ett inom citationstecken riktigt EKG. Men det faktum att du har det på armen och att du kan mäta, framför allt den här arytmetin aritmetiken heter det väl, eh, som, som, som hjärtat kan uppvisa. Det gör att du kan, du kan upptäcka och detektera de här fenomenen i, i tid. Så det är ett, ett, ett tillägg egentligen till allt det du redan har. Men det som jag tyckte var riktigt kul och intressant, det var att när man går igenom den här setup-processen så försöker Apple förklara för oss i ett antal olika steg att Oops, nu, Det här ersätter inte någonting annat och det här är indikativt bara och det kan finnas risk för FALS-POSITIVE så att varje, varje ut här behöver inte betyda att, att du faktiskt är, är i riskzonen och sånt. Men den, den skönaste formuleringen där, det var den, den tredje varningsrutan egentligen, där de säger så här att om du mår dåligt och, och du känner att hjärtat rusar så ska du kontakta läkare även om du inte har fått en notifiering från din Apple Watch. Och jag förstår, alltså så här som jag skrev i en statusuppdatering i morse, explicit så förstår jag ju att man för juridiken skull måste skriva så. Men det finns ju någonting implicit i det här också, att, att man faktiskt är rädd att vi, att vi har gått så långt i vårt förtroende för tekniken att vi måste säga att du kan inte alltid lita på tekniken utan om det känns som du håller på att få en hjärtattack och din klocka inte säger någonting så ska du nog ändå ta symptomen på allvar. Och det där är lite, jag tycker det är det tycker jag är sjukt spännande och det kommer jag att fundera på idag. Det kan väl du också göra? Och så ses vi imorgon igen med en, en ny En sak idag. Signing off från Eskilstunas vackra kommunfullmäktigesal.